Hej hej, idag ska jag och Isabella och Malva tälta och vi ska ha med kaniner och sånt, så vi ska vlogga då. Eller jag ska vlogga, och det här introfilmen är faktiskt några dagar senare för att det riktiga intro försvann och jag vet inte vart. Och det var även några andra klipp som också försvann, det var Alice som stampade där. Och jag vet inte, ja, jag har inte raderat någonting, men de har ändå försvunnit. Men det är inte så jätteviktiga klipp, utan alltså, man märker typ inte ens av det. Alice har blivit så arg. Ja, och ibland så är det som att första ordet i en mening försvinner. Och det är inte för att jag klipper konstigt, utan det är för att den här mobilen jämfört med min förra börjar filma typ en tiondels sekund långsammare. Och jag har inte lärt mig det, så därför börjar jag prata för snabbt. Men alltså, det är inte så ofta och det stör inte så mycket, men bara så ni vet. Nu går vi över till video. Det är grannarna som har på musik om ni hör, men jag har fixat lite kompostkallar här och inneburen och transportbjörnen där, och så har jag hållit på att packa lite, men jag är inte klar och jag borde åka dit nu, så att nu måste jag gå och fixa det sista. Vi syns sen. Kolla, där går Malva med typ saker på sig, tecken. Ja, vi är här nu och vi ska bygga upp hagar här. Ja, vi ska tälta här någonstans, typ där, jag vet inte, någonstans här. Och där ska Theos Ines hage vara och här ska Plutos hage vara. Vi har burit hit allting, väldigt mycket saker. Och nu håller vi på att bygga hagar. Här ska Theo och Ines vara och där håller Isabella på att bygga till Pluto. Nu har vi byggt klart tältet och vi har satt in madrasser och vi alla har sån här gymnastikmatta, till och med samma färg, så att vi ska sova på dem. Och sen har vi kuddar och sovsäck, eller de har täcker, jag har sovsäck. Jag kom på att jag inte har visat att kaninerna är här, men de är här nu och de har bara en filt sådär nu. Sen på natten så kommer de få vara i inneburen i hagen, så att det liksom är helt säkert. Och Pluto är där, men han har buren i hagen för att den får plats i hennes hage, men det går liksom inte här. Eller det går ju, men de kan inte ha luckan öppen. Så därför får de den sen liksom. Men den är helt rymningssäker nu. Så ja, och här, ni kan få se lite. Här är Theo och Ines då. Vi har massa saker upp överallt. Men det ska vi fixa sen. Och där är Pluto. Och sen har vi tältet här. Och ingången är här, så är liksom kaninerna här. Så blir det så här mysigt runt omkring här. Om ni undrar så har jag också kaniner. Jag ska visa dem nu. Här är Uno och där är Sven. Alltså jag vill bara så att ni skulle veta att jag också har kaniner, men de är här istället för där. För alltså Isabella och Malin är hemma hos mig, så därför orkar jag liksom flytta dem dit, för de brukar alltid vara här. Så vi har gått och kolla på vattnet här och vi ska gå och simma, eller ja, man säger att man ska bada i Sverige, men ja, vi ska i alla fall gå i vattnet, ni fattar vad vi menar. Nu har vi alla bytt om, så nu ska vi gå och simma. Ja. Ja, okej, vi tar en liten järnväg, okej. Genväg här. Vi ska, alltså Malin visade ju, vi ska hoppa där vid bergen och sånt. Så finns det också en strand typ bredvid. Man kan gå i där om man vill. Så, nu har vi badat. Malin och Isabella visar om. Och jag sitter här, jag tror inte med några kläder, så att jag bytte inte om här nu. Men jag bytte sen om där vid tältet. Vi har då badat och hoppat. Nej, jag sa bada! Jag menar simma. Ursäkta mig, på Åland säger man simma och i Sverige bada om ni undrar, men okej. Nu ska vi snart gå hem till tältet. Vårt fina hem. Det blåser ganska mycket. Nu har vi bytt. Mitt hår är vått nu eftersom vi har simmat och jag har inte riktigt borstat det ännu. Men jag har inte sagt det, kommer jag på. Men att, ni tänker ju så här, vi tältar vid Malvas hus. Malvas hus är det där gula där borta, det är inget hus det här lilla här. Men alltså vi har så här, vi är som att vi tältar typ mitt i skogen för att vi har med oss allting. Så här, vi får inte gå in alls i huset har vi bestämt. Vi har liksom med vatten så här till när vi ska borsta tänderna och allting. Liksom allting har vi med. Så att det är så mycket myggor här nu. Exakt, ja, vi kampar. Det är som att vi lever i skogen. Vi hade lika bra klarat oss där för att vi går inte in och hämtar någonting. Vi har massa powerbanks och allting. Det enda spegeln jag hade var min iPad, så att, ja. Nu ska vi gå ut och gå med kaninerna och jag ska ta var är hon där? Ines, och Isabella tar Pluto då. Det är den enda kaninen hon har med. Och sen tar Malva Uno och han är där borta. Så det är syskonen som vi ska ta ut. Ja. Sen ska ju Theo och
Malvas vän också får komma ut efter det. Vi ska sela kaninerna nu och här har Malva sina burar. Det är jättemysigt här inne. Och jag måste sela Ines innan hon rymmer iväg. Hon håller på, eller hon har tydligen sela Pluto redan. Och Malva och hämtar Uno. Nu har vi tagit ut dem och Ines märkte att det var en väg. Så då bara gick hon iväg. Hon följer ju liksom vägar och förstår att hon ska gå på en väg. Oj, nu springer vi tillbaka. Det går faktiskt ganska bra. De är duktiga. Ska du gå, Ines? Och det är så här, men gud, du kan inte bara vända sådär. Det är jättemysigt så här att gå här, för det är en grusväg och sånt. Ja, nu springer vi. Där springer den, där springer den, där springer Ines. Vi är tillbaka. Ines blev väldigt trött för hon sprang ganska snabbt på slutet. Vi springer in nu. Där sitter Pluto. Vad lat du ser ut, Ines, när de andra sitter där och du ligger där. Jag har selat av Ines och hon har selat av Pluto. Och hon har selat av Uno också och han sitter och äter mat nu. Ines, var ska du? Ines! Nej! Oj! Nu har jag selat Theo och hon har selat Sven. Och Isabella har ju ingen annan men hon får följa med. Hon kan få låna Theo och Sune. Theo och Sven lite. Nu ska vi gå. Är du taggad, Theo? Ja. Ja. Han svarar ju till och med. Nu går de här. Jag har ju ingen till kanin som Malin sa. Men ja, de går i alla fall på promenad. Jag följer med och jag kan filma och sånt. Nu är de klara. Vi är tillbaka alltså. Ja. Och där borta är alltihop. Alltså jag ska göra mig tillräckligt mycket med mat så att jag klarar mig liksom ikväll nu och så här imorgon under dagen. Och jag har med en sallad, så här kycklingsallad, och det har jag med. Men sen ska jag ha med smörgås till typ frukost om jag vill äta nu. Men det har jag glömt. Och jag hade med lite vindruvor, men de är mögliga. Alltså jag är så hungrig. Det här är inte lätt när man lever campinglivet. Nej men, alltså det var ju lite dåligt. Så det enda jag har med mig är en sallad. Nu är klockan typ 10:30, eller kanske mer än 10:30. Och nej men gud, hon gräver på mig. Vi har Ines här och vi har live och har ett chips och godis och ja. Ines har... Nej, nej. Ines ligger där. Nej, nu slutar hon för jag var så långsam. Ines gräver väldigt mycket här bland allting. Nej, du får inte bita på den. Nej, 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 Ines. Nej. Ja, hon verkar lite arg. Det är så mycket mygg här. Ser ni liksom? Alltså det är så här överallt. De har väldigt mycket myggor hos sig. Så ja, det är inte så trevligt. Alltså kolla på tältet här. Allt det här är myggor. Nu ska jag fixa Theos och Ines bur. Jag ska sätta den i hagen så jag måste få spån. Där bak är Plut och han är redan färdig. Det är lite på. Gud, det blir ju tillräckligt med spån nu. Nu är Theo och Ines här i tältet. Malin och Isabella är där ute och fixar buren i Theo och Ines. Eller de fixar Theos och Ines bur som de ska sova i natt. Och jag har dem här och vaktar dem lite här. Ja. Nu är kaninerna här och de har fått mat och allting. Och nu de har ju buren i hagen. Och så ska jag sätta massa filtar över också. Dels för att det är så himla mycket myggor och sådär. Nu har jag fixat Theo och Ines klart här och de har, det här är enda hålet de har ut och det är bara för att det är så himla mycket myggor så ja, jag vill liksom inte stänga in helt men nästan för att det är jättemycket myggor men de kommer ju kunna komma in nu men ja. Så nu är de så här helt säkra här för att det är en helt säker hage med så här buntband överallt och sen så har de ju sin innebur som de är i med filtar runt överallt. Det på den här sidan också helt täckt. Så nu har de väldigt bra där. Och här är Pluto. Hej Pluto! Nu ska vi flytta kaninerna i alla fall. För hennes föräldrar sa att det finns mårdhundar och rävar här. Och alltså de är ju ändå ganska så här bra skydd liksom. Så här dubbelt bur. Ja, men det bur. Kan ju komma mårdhundar och rävar. Och men det är ju ändå så här. Alltså de kan ju bli rädda och allting. Så att för säkerhets skull så flyttar vi in dem nu till hennes kaninbo där hennes kaniner också är. Alltså inte med hagarna och sånt utan vi bär inne burarna. Nu bär vi Pluto här. Men nu bär vi Theo och Ines här, de åker. Ja, det är enklaste sättet att göra så här istället för att liksom ta ut dem och bära dem i transportbur typ för att det här går mycket snabbare. Så slipper de behöva gå in och ut. Nu är de här. Stänga. Där är Pluto och här är då
Uno och Sven, de bor ju alltid här. Och här är Theo och Ines. Var det Ines? Där, jag såg henne inte ens först. Nu är kaninerna i säkert förvar. Så nu ska vi gå in i tältet och typ spela spel. Och klockan är typ 12 nu, så den är ganska mycket. Men det är väldigt ljust och sånt ändå fortfarande. Så det är väldigt bra, jag vet inte vad de gör. Och det är ändå ganska varmt fortfarande också, så det är också bra. Men nu ska vi gå in och spela spel. Kolla här nu, jag har hittat på en väldigt kreativ sak. Ni ser hur ljust vi har fått det i tältet. Och det är för att jag har en lampa där som jag har hängt upp med en sladd. Så att nu har vi det ljust här när vi ska spela. Jag känner att vi är väldigt bra på det här med vildmarksliv. Nu ska vi då spela här. Och det fanns inga spelfigurer, men kreativa som vi är. Så tog vi kaningodis, så Malva är en torkad äppelbit. Sen är Isabella den där och jag är hjärtat. Mm. Och det fanns ingen tärning heller, så vi måste ta Siri som hjälp. Ja, alltså Siri på mobilen. Så ja. Vi är faktiskt ganska kreativa. Nu är klockan 1:15 och vi tittar vad fint tältet lyser med lampan. Vi ska borsta tänderna. Jag har tandborste och tandkräm och vatten, för det behöver man också. Hon står redan och borstar tänderna. Nu har vi borstat tänderna och allting och vi har så här fixat bra här, dödat alla myggor. Så nu ska vi snart sova. Klockan är 1:30, så det är ganska mycket. Så här ser det ut. Och här är de. Och det ligger typ massa döda myggor överallt. Så vi döda myggor och ja, då blir de massa. Men nu ska vi sova, så eller snart i alla fall. Så vi syns imorgon. Nu har vi vaknat, så nu ska vi sitta här och spela kort. Klockan är typ snart 8. Gud vad mycket du har bajsat. God morgon. Oj, alla bara hej. Låter hon? Ja, hon är brunstig. Så hon har lite ljud för sig. Oj. Hallå, jag vet inte om ni hör henne, men ja. Det hördes ganska bra, märkte jag när jag lyssnade. Ja. Hon är lite brunstig som sagt och hon kan vara lite arg då. Men ja. Nu är kaninerna här i hagarna och de har fått frukost här och sånt. Och hon har Pluto där också. Alltså Ines är ju då lite brunstig, märks det eller? Och Theo blir arg för att hon håller på så där, för att hon är väldigt aggressiv när hon är brunstig. Åh, herregud. Ja. Men gud, alltså. Vi ska sätta in Ines nu för att de bråkar ju typ halvt när Ines är så brunstig. Eller Theo blir arg på att Ines bara håller på och är jättejobbig. För att Ines blir väldigt arg när hon är brunstig. Nu ska vi gå ut med Ines, Pluto och Uno. Vi har gått en bit nu och vi ska gå till en strand här. Så de kan vara i sanden och sånt. Så ja, Malva och Uno går. Var är de? Där borta. Och där är Isabella och Pluto. Vi bär dem nu för att det är lite svårt att vlogga och sånt samtidigt som man ska vlogga. Sa jag rätt där? Det känns som jag sa vlogga samtidigt som man ska vlogga. Vlogga samtidigt som man ska bära kanin. Nu är vi här på stranden. Det är lite så här, det är typ vass emellan vattnet här, jag vet inte. Men ja, Ines är inte så jättemycket för att gräva. Hon gräver hemma, men här så vill hon inte riktigt gräva. Theo borde gå hit, för han tycker ju om att gräva väldigt mycket. Ska du gå, Ines? Ska du gå? Ja, du måste upp här. Här måste du upp. Upp här. Oj, okej, nu springer vi. Oj, oj. Sprang du in i Ines koppel? Jag sprang rakt in i Ines koppel. Oj. Kom in katt, Ines. Det är deras katt alltså. Theo och Sven och en katt också. Och vi ska gå på promenaden då, som ni märker. Theo kollar på vattnet. Jag är här vid vattnet med Theo nu. Så att han får kolla på stranden och sånt. De andra inte med, för de ville inte gå längre, så de vände. Men jag ville gå hit med Theo, så att vi är här. Ska du inte gräva, Theo? Vi gillar att gräva. Han har nog inte riktigt tänkt på att man kan gräva här nu. Om du inte ska gräva så går vi hem, för de andra är liksom hemma, så att går vi hem, Theo! Du är ju det! Jag är tillbaka med Theo och
Hon är tillbaka med Sven. Det var hon som ganska länge sedan så. Oj, hon dör där mycket. Oj. Jag hatar myggor. Theo fäller lite nu här. Nu är det typ kanske en halvtimme efter. Vi gick ut med kaninerna, eller med Theo och Sven. Och nu så ska vi simma. Ja, på samma ställe som vi simmade igår. Nu har vi bytt om. Malin har inte bytt om. Hon håller på. Det var ganska kallt. Förlåt om ni inte ser någonting nu, men vi sitter i tältet i alla fall. Vi hade just live i typ 40 minuter kanske. 30 minuter. Nej, mer. 38. Och ja, nu ska vi typ spela och lite. Så ja, vi ses! Det ni hör nu är att det kommer en färja för de bor väldigt nära hamnen. Men nu ska vi gå och äta lunch. Och jag har med Theo och Malva har Uno, Isabella har ingen. Men vi ska gå och äta lunch där vi brukar simma för det är mycket mindre myggor där. Här är min lunch, en kycklingsallad. Här har jag min mat, vi sitter vid vattnet. Där är Uno. Där är Isabella. Där är Malva. Han går ganska duktigt. Och det är inte så långt, alltså det är liksom precis där borta som vi är. Oj. Jag håller på att ta min hage här och ja, för jag ska åka hem om ja, typ 45 minuter kanske. Några dagar senare nu då och jag ska avsluta den här videon. Jag gjorde aldrig det förut. Jag hoppas att ni tyckte om den. Den blev kanske lite så här hoppig och sånt, men ja, jag hoppas att ni tyckte om den ändå. Ni får jättegärna trycka på tummen upp i sådana fall och prenumerera så syns vi i nästa video. Hej då!